med Voltaire, med Montesquieu, med Lametri, med Diderot och så. Och de är ju radikala i sin kritik emot kyrkan och emot kristendomen i dess traditionella och ortodoxa form. Så att där i upplysningsfilosofin, och mer ju längre man skrider fram under 1700-talet, så kan man ju tala om en sekularisering av det mest avancerade tänkande. Detta handlar ju om en samhällselit i allra högsta grad. Det är egentligen Kleti och Preti som från början tänker de här tankarna, utan det är ju en liten elit utbildningsmässigt, men också ekonomiskt och ståndsmässigt. Och då när inom denna elit, samhällselit, när skepsis sprider sig mot kristendom, när prästerna inte längre är fromma och de universitetslärde inte verkar ta det riktigt på allvar, och framförallt litteratörerna, författarna, inte tar det på allvar, ja då börjar taket läcka, och då dryper det in, och sen successivt så tappar västerlandet den där tydliga, det är nytt för menarna att säga att Gud är död. Hur ska vi kunna leva i en civilisation där man inte längre tror på en religion? Om man ser alla tidigare civilisationer hade byggt på en religion, och alla icke-västerländska civilisationer bygger väl fortfarande mer eller mindre på en religion. Och var står man någonstans? Vad ska man hålla sig till? Vad ska man tro på om Gud inte längre håller sin skyddande hand över oss och vår kultur och våra samhällen?